Tjenare, mitt namn är Jack Hall och jag är blind. Jag föddes med en sjukdom som heter septooptisk dysplasi. Den gör att jag är helt blind sedan födseln. I den här YouTube-serien kommer jag att besvara frågor som det är vanligt att man får som blind. Som till exempel hur jag drömmer som blind, ser skillnad på ljus och mörker eller hur jag uppfattar färger. Jag vill bjuda in dig till min värld och ge dig en chans att se saker och ting ur min synvinkel. Så välkommen till min YouTube-serie. Där ser man. Hej och välkommen till min YouTube-serie Där ser man. Som kommer att läggas upp på Studio Kruts YouTube-kanal. En vanlig fråga som jag får om hur det är att vara blind är: vad ser du? Men det är väldigt svårt att beskriva. Man tänker, om jag känner med handen framför mig nu så känner jag ingenting. Och det är precis hur det är för mina ögon också. Jag märker inte av att det är något objekt eller ja, jag ser inte hur rummet ser ut. Och en del förklarar det som att det är som att se sin egen armbåge. Men jag vill hellre förklara det som att ja, men jämföra det med händerna. Jag känner ingenting med dem just nu och det är likadant som jag känner med ögonen. Vad kul att ni har tittat på mitt första avsnitt. Och jag har inte bestämt hur ofta jag ska spela in, men håll utkik och subscriba på Studio Kruts YouTube-kanal så kommer det garanterat att komma fler avsnitt där. Tack för mig.